Nu ska vi se, det är dags för dagens outfit med Roger Nordin. Hej, god morgon. Hej, god morgon. Du, berätta vad du har på dig idag. Palestinasjal inköpt på torget i Gustavsberg för 80 spänn. Varför valde du lila? Jag köpte tre olika färger faktiskt. Och lila var en av dem. Tröja köpt på Bertoni med katthår. Trots att jag inte har bott med mina katter på 3 veckor så är det fortfarande katthår. De sätter sina spår, ja. Ja. Och G-Star jeans. 1400 spänn kostar de. Jag köper av princip aldrig så dyra jeans. Men nu kände jag att jag undrar med det. Jag är väldigt nöjd med dem. Härligt. Mm. Och på fötterna har du? Jag har ett par slitna gamla din sko-pjux. Jag vet inte. Något sånt. Men de funkar. Ja, de funkar. Vad bra, tack så mycket.